Matti kommer på pallen så ska Brun spöa mig och han är mycket större än vad jag är, så att det är glädje. Typ. Okej, helgen då. Det vart ingen bra placering idag, men mästerskapsvis så vart det ganska bra. För jag vart femma och de som var bakom mig i mästerskapet bröt. Eller kom bara någon plats framför. Så på så sätt vart det bra. Vi får en pallplats med oss. Det var fint väder. Man är ju helt slut, man har ju svettat så många liter vatten som man inte trodde att man hade i kroppen. Men det var en bra helg på pallplatser, nu är det bara 3 poäng till Dahlgren, så att... Och vad säger vi? Bra helg. Bättre än planerat. Ja, då kan vi summera ännu ett race på Västkustloppet. Som jag måste säga, mästerskapsmässigt fungerade väldigt bra för både Porschen och BMW. Vi kan åka hem och ta en härlig sommarledighet. Rickard gjorde väl det vi hade hoppats på, att ta in lite poäng på Dahlgren. Och Martin gjorde definitivt och behöll sin position som trea med skapet. Så jag tycker att alla i teamet kan vara nöjda, glada och känna att man kan ta en bira eller två.